Fjärde föreläsningen. Jag tänkte att jag skulle börja med några saker innan jag ramlar igång med presentationen. Och framförallt så det som är viktigt här, och liksom det är det andra uppropet. Många av er, inte alla, har svarat fullständigt på det. Vi ska bara se här om vi kan ta och kika lite på saker och ting utan att ni får se för mycket. Jag kan bara konstatera här i alla fall, för det finns några av er som inte lyckats göra det här på rätt sätt då, eller om det nu är med avsikt eller inte, men om det är några av er som har missuppfattat saker och ting, så är det alltså två saker man är tvungen att göra. Precis så som det står här då, enligt den här, det andra uppropet, att punkt ett, anmäla dig till gruppen nedan. Man ska svara genom att klicka på registrera och göra minst en commit då, till något av reprorna som ni har fått då, inom den här organisationen som vi använder oss av under kursen, ett DV021 då. Och då kan jag gå in och kolla upp saker och ting. Jag kan konstatera att det är 216 av er som är registrerade på den här kursen, det vill säga svarat då att ni vill läsa kursen. 173 av 216 då har lyckats då klicka på den här knappen registrera, va, i den här uppropet då, det andra uppropet, och 177 då av 216 då har lyckats göra en commit till något av reprorna då. Totalt så man sammanställer de här två sakerna, att man har lyckats med både klicka på knappen och göra en commit, så är det då 165 stycken. Men det är ju några stycken då som inte har lyckats göra båda två sakerna, så jag vet ni mer då att, oj san, shit också, det där är kanske bäst att kolla upp det där. Gör det och kontrollera så att ni har svarat på det andra uppropet genom att klicka på den här knappen registrera i det här formuläret. Och att ni verkligen har gjort en push, gjort en commit alltså till något av reprorna som ni har fått via kursen då. Annars kommer ni bli avregistrerade från kursen. Ja. Jag kan inte trycka på det här att registrera. Nej. Och kan det vara, om det är någon som inte kan trycka på den här knappen, precis som inte jag kan göra här, varför jag inte är inloggad, uppenbarligen. Jag är inte registrerad som en kursdeltagare. Det måste man ju såklart vara för att man ska kunna göra det, för annars så ser man inte den där röda rutan högst upp. För att kunna svara på andra upprop måste du vara autentiserad som en deltagare, så inloggad och registrerad. Men det är 165 som har lyckats med det här i alla fall, va? Och det är väl merparten av er som sitter här förhoppningsvis då. Men det är kanske någon av er som har missat det här hur som helst. Hur vet man om man har lyckats? Ja, då står det säkert kanske avregistrera där nere istället. Eventuellt om du är inloggad. Jag kommer inte ihåg, det var 6 år sedan eller någonting sånt där jag skrev koden. Är man osäker på det så kan vi bara säga som så att då man blir avregistrerad från kursen, och är det som så att man fortsättningsvis vill vara registrerad på kursen så kan man bli på nytt registrerad. Så det är, liksom, det är inga broar som är brända här om det är som så att man misslyckas på något sätt här. Men jag vill bara göra er uppmärksamma på det hur som helst. Vi ska inte riktigt börja med presentationen än. Utan det som kan vara värt att nämna någonting om, det är ju lite hanteringen i Visual Studio Code av olika saker. Och nu kör jag Windows här, jag fjärrstyr min dator på kontoret, nu kör jag Windows här. Men det som jag har gjort här nu då, hur som helst, det är att jag har skapat en katalog som jag har valt att kalla Playground. Det är där som jag kan leka runt lite grann. Och det som jag har, den här katalogen som jag har valt att kalla Playground, den motsvarar era exercises. Okej, där ni lägger alla era övningsuppgifter. Så den här innehåller i det här fallet då en Git-fil, bara för att den här ska trackas, spåras av Git. Den innehåller en .gitignore-fil i roten som innehåller information om framförallt att node modules ska uteslutas. Och det gäller hela katalogstrukturen här då. Och sen så har jag en
katalog där jag kan ha lite testkod. Jag har valt att kalla den här demo. Och sen så har jag ett, som exempel Tiny Funks här också. Och det är den som jag tänkte jag skulle gå in i nu och öppna i Visual Studio Code och demonstrera debuggen. Hur det här fungerar. Och det som jag hade tänkt att visa här idag, det är liksom en workaround eftersom debuggen inte har fungerat. Men i natt så var det en uppdatering mellan måndag och tisdag. Nu fungerar den. Så som det ska göra. Men jag väljer att demonstrera det här i alla fall. Va? Så är det som så att ni har haft Visual Studio Code avstängt här mellan måndag och tisdag. Och ni har dragit igång det idag tisdag så har installerats en ny version av Visual Studio Code. Som gör att debuggen fungerar på det viset som den har gjort innan tidigare uppdateringar. Så man behöver inte göra den här workarounden. Men vi ramlar in här i alla fall och tittar lite närmare på den här. Och det som jag har gjort här med Tiny Funks, det är alltså, jag har gjort precis som det står i alla guider. Det vill säga det här med subtree och så vidare va? Och dragit ner den. Och den är helt fräsch och sådär, så den kommer direkt ifrån GitHub det här. Så jag har inte skrivit ett jota i den här. Utan den här ser ut precis så som katalogen ser ut då när man har plockat ner den ifrån reprot. Ja, nu har jag konfigurerat det här så jag bara högerklickar där så kan jag välja Open with Code så öppnas den här katalogen. Och då öppnas katalogen just med Tiny Funks. Okej. Det är väl lite för stort för er, det är kanske lagom eller? Ja, jag ljög lite för det. Jag har faktiskt lagt hit en fil och det är den lokala gitignore-filen här som innehåller då, inställningar beträffande Node, Visual Studio Code samt Windows i mitt fall eftersom jag kör Windows som operativsystem. Och det är därför det inte liksom finns bara en enda sån här konfiguration eftersom ni sitter ju med olika editorer, olika plattformar och allt möjligt sånt här. Så det är därför ni gör det här. För varje projekt som ni laddar ner eller varje övningsuppgift som ni laddar ner så ska ni se till att generera en sån här gitignore-fil. Men så den har jag genererat, den fanns inte där från början. Sen kan vi gå till terminalen. Och kan bara konstatera att jag befinner mig i C:\ Playground Tiny Funks. I den katalogen befinner jag mig nu. Och då är det ju viktigt att man alltid gör en sak här nu då. För annars så kan jag inte köra NPM start eller NPM test. Så jag måste installera saker och ting här. Och saker och ting som installeras, det är det som definieras i packet JSON här. Här finns det lite beroenden. Nämligen Chai, Mocha, Snazzy och Standard. Det är de beroenden som finns och det är det som NPM install installerar här nu. Och det här måste man göra för varje övningsuppgift. Varje examinationsuppgift. Det är ju lite filer som den ska dunka in här. Och då skapas du katalogen Node Modules här. Och den genereras ju på nytt varenda gång som jag kör NPM install va? Så den är onödigt att den åker upp på GitHub varje gång som vi gör en push dit. Och det är det som ignore-filen här bland annat innehåller information om att den inte ska ta med. Hittar jag den inte här i hastigheten? Varför det? Där. Den raden där talar om att den här katalogen den ska ni strunta i när vi gör en commit på något sätt till GitHub och sen förlängningen en push. Då ignorerar den där. Git ignore. Då ignorerar Git det där. Så där. Nice, bra. När jag gjort det så här långt då kan man ju testa så saker och ting fungerar. NPM start till exempel. Vad är det som händer när jag skriver NPM start då? Jo, då kör den koden som finns i app.js. Och app.js den hämtar in i det här fallet en modul som finns i en katalog som heter SRC, source,
källa. Och den filen heter då mf.js och det är den som vi hittar just i source-katalogerna. Och alla övningsuppgifter är uppbyggda på det här viset. Och även första examinationsuppgiften om jag inte missminner mig också. Nämligen att exekveringen börjar alltid i app. Testerna. Och när vi kör npm start så börjar exekveringen här och så gör den då helt enkelt anrop av de olika funktionerna som finns i det här fallet filen som heter mf.js. Och den här app.js den kan ju se lite olika ut. Det är ingen fullvärdig test egentligen av applikationen som sådan utan den ger lite utskrifter i terminalfönstret när man skriver det. Man kan ju köra testerna också. Och då ska det väl vara så i år i alla fall att alla tester testar rött till att börja med om ni inte har skrivit någonting överhuvudtaget. Och sen är det bara då att beta av de här test efter test efter test. Lämpligen överst och neråt, alltså från test 1 till och med, ja, hur många tester det nu var i den här då? I det här fallet så var det tydligen 16 tester. Och den första testen, det gäller en funktion som heter add, det framgår väl. Jag ska inte säga klart här på campus för det är lite suddigt och tydligt. Eller är det det? Eller är det mina glasögon kanske? Ja, jag behöver nog köpa nya. Ja. Och då står det add should return 32. Okej, fine, bra. Då får vi väl ta och fixa det då. Och då står det ju snällt och tydligt här under funktionen add i mf.js att här ska du skriva din kod. Okej, då får jag väl göra det då. Och det jag ska göra här det är väl att jag ska göra om det här från en sträng till ett tal istället. Det där kan man göra på jättemånga olika sätt. Det där är väl ett rätt bra sätt att göra det på. Som är rätt så säkert och sådär. Men det finns lite olika sätt att göra saker och ting på. Tyvärr finns det inte bara ett sätt att göra saker och ting på när man programmerar. Och det är väl kanske en av de största svårigheterna med det här. Och smaken är som baken. Det som jag tycker är ett jättebra sätt kanske någon annan tycker ett dåligt sätt. Det där är ett jättebra sätt, säger vi. Och då ska vi väl se hur det går med det här nu då. Och köra testerna igen då. Så pil uppåt där så kör vi testerna. Och jag har fortfarande inga som testar grönt då. Varför det då? Ser ni vilket fel det är som jag har gjort här nu då? Vilket fel som jag tror jag har gjort medvetet alltså. Jag har inte sparat filen. Det ser ni på att en liten röd eller en liten rund ring här uppe va. Den är inte sparad helt enkelt. Så i mitt fall Ctrl-S eller Command-S om ni sitter på en Mac så blir filen sparad. Och nu när vi kör testerna igen då. Så förhoppningsvis så ska det vara en som testar grönt. Och det är det. Och den returnerar 42, precis som den ska göra i testerna, va? Och kör jag då utan att köra testerna, utan nu kör jag bara app.js rakt upp och ner. Okej, npm start. Så kan vi då se att det står minsann alla överst där. 42 är den vita här som skrivs ut, det är det som funktionen returnerar och det gröna, det är det svaret som det ska vara. Just så ser det ut i det här fallet då. Det var ju roligt det där, okej. Och roligare ska vi väl ha då. Då kan vi gå vidare till nästa funktion här och jobba vidare med den då. Eller vilken ska vi ta? Vi tar den här. Jag vill ju såklart debugga den här koden och undersöka hur fasen funkar det här egentligen då va? Då kan du sätta en brytpunkt och det gör jag genom att klicka till vänster om radnumren här och dyker upp en liten röd cirkel här nu då. Och det som jag måste göra därefter då, ja, det är att jag ska sätta igång och köra den här applikationen i debuggläge. Så då får jag väl gå över till debuggläget här då. Så nu överkryssar det lilla insekten. Vet ni varför det heter en bugg förresten? Här avdelningen för värdelöst vetande. Den första datorn var ju alltså en dator som fanns i ett rum som man gick in i. Så man gick in i datorn. Ungefär så stort som det här rummet.
jag kommer inte ihåg vilket amerikanskt universitet det var, om det var Harvard eller Stanford. Och man hade ju programmerat upp den där datorn, så gjorde man en körning och sen så slutade det fungera. Det kraschade applikationen. Så då gick man in i datorn och så gick man ju fram då till den här fysiska omkopplaren då. En grind helt enkelt. Det var en kontaktor. Alltså, antingen var den på eller var den av den här kontaktorn. Och då hade en insekt hamnat emellan kontaktorn där. Så den kunde alltså, kände inte av att den var sluten, kontakten. Vad heter insekt på engelska? Ja, bug, bug. Så det är därför det heter buggar här i programmeringsvärlden. Det finns alltså en fysisk förklaring till detta. Men alltså debuggen då, då ska vi avlusa det här som man säger på svenska, men det låter ju så nördigt eller löjligt, så vi ska hålla oss till det nördiga begreppet och vi ska debugga det här, så vi ska köra igång debuggen. Och det gör vi genom att vi klickar på den här symbolen och så överkryssar det hemska saken där, va? Okej, okay. Då ser ju det lite annorlunda ut här nu då i Visual Studio Code. För här uppe hittar vi lite information, så jag tar och gör det här lite större. Och då så, som ni ser här nu då, så står det no configurations, står det här. Alltså det finns inga konfigurationer för att köra debuggen, så därför måste jag skapa en sådan konfiguration. Och det kan jag då få gjort genom att klicka på det här lilla kugghjulet då, som oftast leder till en, i alla fall i Windows-världen är det oftast alltså att symbolisera settings, inställningar eller någonting sånt där, va? Och den där har en liten symbol som ni ser uppe till så där. Det betyder att det finns inga heller, så då klickar jag på den där. Och sen så ska jag välja Node.js. Väljer man någon av de här andra då, så grattis, lycka till med att försöka debugga JavaScript-kod. Ni ska välja Node.js och ingenting annat här, va? Är det som så att man har råkat välja någon av de andra, vad gör man då? Ja, då får man ta bort en katalog, men det kan vi komma till sen. Ja. Frågan gäller här, okej, när man klickar på den här så kanske det inte dyker upp någon sån här då. Men det har att göra med lite hur man har betett sig innan, kan jag säga. Nu har jag ett nytt fräscht här, det finns inte en katalog som heter dot. Kommer jag inte ihåg vad den heter, bara vi får titta på det sen. Men jag väljer i alla fall hur som helst att klicka på den här, väljer Node.js. Och då, nu går den ju in och tittar lite här inställningarna som finns i den här katalogen. Och då konstaterar jag, okej, vi ska starta den här applikationen med app.js, och därför så står det workspace root, det vill säga roten på vår applikation. Och en fil som heter app.js. Så, nu har vi genererat den där. Allt är frid och fröjd. Och vi kan ta och starta applikationen. Så nu kan vi starta applikationen. Och koden som exekverats av med början i app.js då exekveras, och sen så från app.js så anropas ju add, och okay, vad är det för någonting som har hänt i add? Ja, det har skapats två variabler. A och B, där B är en sträng med värdet 2,1 i sig, va? Lägger vi ihop 21 med en sträng 21 så blir det 21,21 i strängen, så det är inte så himla bra, så därför så ska vi göra om strängen 21s värde till talet 21s värde, och det är den satsen på rad 21 som vi står på. Det blir mycket 21 här, men så får det väl bli då, det råkar det bli så. Och så stegar vi den här instruktionen, och då har vi ett verktygsfält här uppe då. Där vi kan då styra hur debuggen ska exekveras, eller om det är som så att man tycker det är jättekul med menyalternativ och sådana grejer, så kan man gå in och välja dem här också. Step over, step into, auto, continue och så vidare. Det är exakt de grejerna som finns här. Men jag ska ta och stega den här en instruktion, och då gjorde jag det med hjälp av step over i det här fallet. Och då ser vi då att nu har B inte längre värdet strängen 21 utan talet 21. Varför den här funktionen kommer att returnera, som ni ser överst under local då, return value 42. Och sen då så kan jag köra hela den här applikationen rakt ut. Och då skriver den ut 42 såklart, eftersom add returnerade, sen de andra är ju inte implementerade. Så därför står det undefined, för returnerar inte några funktioner ett värde så returnerar de i alla fall ett värde, nämligen undefined. Är det som så att ni inte har stängt ner Visual Studio Code sedan igår, så har ni längst ner här ett
taket ner. Ett annat kugghjul, alltså längst ner till vänster. Där kanske det är för en dels fall här, står en liten etta där. Att det finns ett meddelande där. Nu gör det ju inte det här, för så istället för check for updates så står det säkert där restart for update eller någonting i den där stilen. Väljer ni att göra det, och det ska ni välja att göra, då betyder det att ni får augusti-uppdateringen av Visual Studio Code. Då fungerar det nämligen debuggen på det här viset. Nu har jag bara satt en enda brytpunkt och det har jag satt inuti mf.js. Men i tidigare versioner då, eller förra versionen av Visual Studio, så stannade alltså inte debuggen vid den här brytpunkten. Inte så bra, så hur får man lösa det i så fall? Jo, då gjorde jag det som så att jag provade helt enkelt. Jag satte en brytpunkt i app.js, för där börjar ju all exekvering, va. Sen när den fastnade där, så okej, då kunde jag fortsätta. Och då fastnade den på den brytpunkten som jag egentligen ville ha. Men kör ni augusti-uppdateringen av Visual Studio Code, då behöver ni inte göra det här trixet och fixet. Men det här gäller ju alltså under förutsättning då att, som sagt, att ni inte haft, att ni haft igång mellan måndag och tisdag här. För då kan det vara en liten etta här nere vid det här lilla kugghjulet då. Och då kan det då stå restart for updates där istället för check for updates. Det här gör att det blir mycket enklare att hantera debuggen då, för då kan ni verkligen sätta brytpunkterna där ni vill ha dem, va. Så det underlättar ju. Sen en liten annan detalj som kan vara värt då. Okej, hur skjutsingen... Jag vill ju skriva lite experimentkod. Det blir så stökigt, för var någonstans ska jag skriva det här? I den här applikationen då, i den här Tiny Funks då. Nej, man ska inte skriva det här. Ska man skriva lite experimentkod som man vill testa lite på olika sätt. Då tycker jag det är mycket, mycket bättre i så fall att man skapar ett nytt fönster. Alltså en ny, helt ny instans av Visual Studio Code. För det kan du ha flera olika av, va. Och sen här kan man ju öppna en annan katalog. Open folder. Och i det här fallet så har jag en katalog demo. Där jag kör alla mina demon. Och här kan jag börja skriva den testkod som jag vill köra, va. Och den här har jag nu konfigurerat på det viset att här står det inte liksom working directory och sådana grejer. Här står det bara file. Och det här innebär att när jag kör igång debuggen, då tar den aktuella fliken och sen så debuggar den koden som finns där i. Så det kan vara rätt så smart att ha två stycken instanser av Visual Studio Code igång om man har det här behovet att jag vill undersöka vad innebär egentligen när jag tar och skapar ett objekt med två stycken klammerparenteser egentligen. Det är det som vi ska komma till, att det betyder att vi ska skapa en array då. Men vad innebär det här egentligen? Då kan man ju skriva lite kod och testa här, va. Sen när man har fått lite kläm på de där prylarna då, vad det nu kan vara för någonting man behöver undersöka, då kan man ju gå in och verkligen börja lösa problemet här. Det kan vara en taktik när man håller på att jobba med det här. Det som ni inte ska göra, tycker jag, det är väl att ni ska inte gå in, om det inte uttryckligen står uppgiften, och ändra och redigera i övningsuppgifternas app.js. Ni ska inte gå in och ändra i testsviten heller. Om det inte är något uppenbart fel, men då säger jag hellre att man meddelar mig det. Så kan jag fixa det. Så de filerna, de är inget bra liksom att gå in och röja i, utan har man behov av att göra små tester och sådana grejer, gör det här i så fall i ett separat katalog, en separat demoprojekt. Några frågor och undringar så långt beträffande de här delarna innan vi ramlar in på den fjärde föreläsningen. Då ska vi väl se.
I princip kan vi säga att det här är de sista teoretiska, det är väl många av er som uppfattar det som, delarna då som krävs inför den första examinationsuppgiften. Jag kommer att prata om någonting som heter array och objekt. Då har ni rent formellt så att säga de kunskaperna som krävs för att börja jobba egentligen med examinationsuppgifter, men det är ju rätt smart att göra samtliga övningsuppgifter på alla nivåer innan man börjar med examinationsuppgiften, för det sparar er tid. Men det handlar väldigt mycket om objekt och arrayer i alla fall i examinationsuppgiften och för all del en del av övningsuppgifterna också, så det är väl värt att säga några ord om det, va? Okej, istället för att liksom börja med att förklara vad saker och ting är, så kan vi ta motiverare på något sätt så att ni inser orimligheten av att programmera saker och ting när vi ställs inför nya problem med den kunskap som vi har idag. Kan bara ta ett exempel som det är i den här kursen då. På något sätt alltså ni är ju 216 som läser den här kursen. Jag är jätteintresserad av att skriva ett JavaScript-program som håller ordning på de som har gjort det andra uppropet och de som har gjort en commit då, va? Ja, vad bra. Ska jag hålla ordning på en student så... Ska jag hålla ordning på en student? Som har svarat på andra uppropet. Okej, då kan jag väl göra så där då. Jag skapar en variabel, så sätter jag den variabeln till värdet true, och så vet jag att studenten har svarat på det andra uppropet. Och så har jag ju två studenter som jag behöver hålla ordning på. Den andra studenten har ju inte svarat på det andra uppropet. Och, sen så har jag ju 10 studenter. Då får man väl göra så här då. Skapa 10 variabler då. Eller hur många blev det nu då? En. Det var 1000, det var fel i klippbordet. Så där börjar vi väl då. Kallar vi den där noll såklart, eller hur? Nollbaserat index kör vi på. Så var det med strängar så kan vi köra den här. Nu kan jag hålla ordning på 10 stycken studenter. Och om de har svarat på uppropet eller inte, va? Det funkar, eller hur? Okej, sen har vi 216. Det är inte så bra. Då behöver jag alltså skapa 216 variabler för att hålla ordning på det här. Det är ju ogörligt det här, och jag menar än värre när vi har ännu större datamängder egentligen, kanske att vi har 1 miljon, 10 miljoner studenter att hålla ordning på. Så stora kurser kommer jag aldrig ha, alltså, men rent principiellt alltså, jag menar 216 eller 1 miljon, det är lika illa kan jag ju säga. Man skapar liksom inte 10 variabler för att hålla ordning på 10 stycken data som är lika, va? Som rör samma sak. Så det måste ju finnas ett bättre sätt att göra det här på, och det är det som vi ska ta och prata och diskutera lite runt omkring här idag. För det är ju det handlar om. Hur hanterar flera värden genom en variabel? Eller för all del, det här gäller ju returvärden också då. Och problemet som vi har, det är ju att en variabel kan bara tilldelas ett enda värde, eller hur?
Det kan få värdet 42, det kan få värdet en sträng, hej hopp eller vad det nu kan vara för någonting, va? Men alltså, vilka olika alternativ har vi då om vi vill tilldela en variabel flera olika värden? För det är någonting som går att göra då, men vilka alternativ finns det då? Och likadant är det så, om vi nu har en funktion då, så kanske vi vill att en funktion ska kunna returnera flera värden, men det kan den inte, det kan den aldrig göra. Men vi kanske kan paketera saker och ting på ett sådant sätt så att vi kan returnera flera värden från en funktion. För en funktion är ju precis som en variabel i det avseendet, nämligen att precis som variabeln som bara kan ha ett enda värde, så kan en funktion bara returnera ett enda värde, inte flera olika värden. Men alltså, vilka alternativ finns det då om flera värden då, så att säga, ska returneras ifrån funktionen? Och lösningen på det här då är att man returnerar en referens till en array istället. Eller till ett objekt då. Så svar på den här frågan, vilka olika alternativ vi har när vi ska hantera på något sätt och jobba med flera värden, det är att antingen jobbar vi med en array eller så jobbar vi med någonting som heter ett objekt. Och vi börjar dagens föreläsning med att resonera en hel del runt omkring en array. Nu måste vi få något begrepp om vad den här arrayen är för någonting, va? Och en array då kan man ju så samla flera värden. Och identifiera med de olika värdena med hjälp av ett index. Ni kan jämföra det här med en gatuadress. Storgatan, det finns väl i varje ort, stad i vårt land, va? Men det finns ju inte bara ett hus på Storgatan, för annars skulle det inte heta Storgatan, va? Utan vi kanske vill gå till specifikt hus på Storgatan. Storgatan 1, 2, 4, 48 eller vad det nu kan vara för någonting. Vi jobbar alltså med ett nummer då utefter gatan för att identifiera vilket hus det är som vi vill komma till. Här jobbar vi också då med någon form av siffra som börjar då på 0, va? Inte Storgatan 1 utan Storgatan 0 i programmeringsvärlden, för vi har ett nollbaserat index som det heter. Här kan vi då med hjälp av ett index då bestämma att vi ska gå till det fjärde värdet som ligger på index 3. Varje sån här litet faktor då, som det finns värden i det här fallet då 12,6, 18,7 och 9,8 och så vidare. Varje sån kallas ett element, och ett element i arrayen kan innehålla ett värde. Inte flera värden utan ett värde. Och som sagt, med hjälp av det här indexet då så identifierar man vilket av värdena det är som man vill komma åt på något sätt, va? Och när vi började titta på for-looparna här, så nämnde jag i förbigående att vi börjar på noll och går framåt. Eftersom man använder for-loop väldigt ofta i samband med att man ska iterera igenom, gå igenom en array. Och ja, vi har ett nollbaserat index, vi börjar på noll, i alla fall i det här programspråket och i många, många andra, utom ett som heter Pascal, för då har man ett baserat index. Men det är en annan historia. Vi börjar på noll och sen så går vi till och med 4 här, och får vi ut alla 5 elementens värde. Kan vi få på det ena eller andra sättet. I JavaScript så behöver det inte vara som så att en array innehåller värden av samma typ, utan det kan vara olika typer. Och det här är bad practice, kan man ju säga. Det här är ett sätt som man inte ska skriva saker och ting på. Det finns säkert några jättebra undantag, men de undantagen struntar vi för tillfället, utan vi bara säger som så att ja, vi skapar arrayen, och inuti arrayerna så stoppar vi in värden som är av samma typ som number som vi har i översta exemplet. I det nedersta exemplet där så står det 42 är meningen med livet true. Det kanske är sant, vem vet. Men dels har vi ju liksom ett number, sen har vi en string och sen så har vi ett booleskt värde. Vi har mixat lite olika typer. Det här ska vi inte använda en array till rent generellt, utan när vi har behov av att samla saker och ting som hänger ihop men som är av olika typ, då ska vi inte använda en array, då ska vi använda ett objekt istället. Och det kommer vi till. Men det är alltså, det går att göra så här.
Okej då. Man kan ju skapa arrayer på lite olika sätt. Så när vi väl har klämt på det här att det finns något som heter en array som kan innehålla flera olika värden. Så, och hur skapar man det här då? Ja, det rekommenderade sättet att göra det här på det är att använda något som heter en array-literal som vi alla har översett exempel på. Där man med hjälp av två klammerparenteser då, skapar en tom array. Alltså en array, men den har inga element i sig än så länge. Vi kan lägga till element. Så det är ingen fara med det, utan det kan finnas ett värde i att skapa tomma arrayer ibland. Eller så är det som så att vi vill skapa en array och sen så vill vi ge den ett innehåll då, till att börja med, som i det här fallet lite statlig reklam då för lite olika privata bilmärken då, må det väl vara då, va? Men där skapas det en array som innehåller tre stycken element. Och index 1 så står det Volvo, på index, förlåt mig, index 0 står det Volvo, på index 1 står det Nissan och index 2 står det Passat. Så vi kan alltså skapa en array med ett hakparentes. Och hakparenteser när vi jobbar med arrayer, de har en central betydelse, för de använder man i många olika fall. I samband med när man skapar dem och initierar dem, i samband med när man jobbar med index för att komma åt olika värden i arrayen. Så hakparenteserna där, de är av central betydelse. Sen kan man använda sig av nyckelordet new också när man skapar arrayer. Det skapar också en array. Och här finns det ju många olika uppfattningar, eller typ två uppfattningar i JavaScript-världen. Antingen ska du jobba med hakparenteser eller så ska du köra med new array. Och köra med new array tycker de som tycker att man ska använda hakparenteser. Är det alltså, ja, vi ska inte bara prata om det, liksom. Det är snudd på religiösa uppfattningar om sådana här grejer. Men det är inte rekommenderat och jag kan faktiskt hålla med om det här, men det handlar snarare om kunskapsnivån som man har och förståelsen för det man håller på med än att man kanske tjänar någon mikrosekund på det ena eller andra sättet att skriva sin kod. Problemet med det här det är alltså att den här, som det heter, konstruktorn som vi, när vi använder new då, när den är inblandad här så tolkas det som man skickar in till konstruktorn när man skapar en array på lite olika sätt. Och det får det här exemplet då åskådliggöra. På det här viset då så skapas en tom array precis på samma sätt som vi skriver där. Och jag menar, två tecken att skriva, yes, jag har en tom array. Ja, jag slipper trycka ytterligare massa tangenter som jag måste göra när jag skriver en new array. Där. Ett ögonblick. Och jag kan ju även ta och skapa en ny array då och skicka med, i det här fallet, ett gäng strängar in, och då får jag precis på samma sätt som när jag skrev det här uppe. En array som innehåller tre element som har, i det här fallet, tre strängar i sig. Okej. Okay. Sen börjar det roliga här. Oj då, så roligt var det så att vi skulle hoppa över den, tror inte det. Sen kan jag skapa en array, men istället för strängar kan jag skicka in heltal här då. Så då skickar jag in heltalen 1, 2, 3, 4, 5. Och då får jag en array som innehåller i elementen, det första elementet till och med det sista elementet, 1, 2, 3, 4 och 5, va? Inte så konstigt kanske. Okej då, sen vill jag skapa en array precis på samma sätt som jag gör här uppe, men jag vill bara skicka in ett värde, så då skickar jag väl in 10 då. Problemet bara med när jag skriver på det sättet, då får en helt annan innebörd. Då skapas det inte en array med ett element som har värde 10, utan nu skapas det en array som har 10 element som har vart och ett av de olika elementen värdet undefined. Och det är det här som gör då att det finns de som förespråkar att man inte ska använda sig av new array bara för att det beter sig lite olika beroende på vad man skickar in för någon information här. Sen kan det finnas lite andra skäl till att man kanske inte vill då använda sig av new i allt för stor utsträckning. Men då får vi ta diskussionen på en helt annan nivå än vad jag vill hålla den här och nu. Utan gör som så att ni ska skapa arrayer, använda er av det som kallas då en array-literal. Då. Vi jobbar med hakparenteserna, oavsett om vi ska skapa en tom array eller om vi ska skapa en array som innehåller värden från början, så att säga. När vi skapar den. Du hade en fråga nu, så har du glömt bort frågan? Nej, där nere, det är en annan parentes som du använder dig för arrayen. Alltså det är samma. Frågan gäller här nu
misstänker jag den här konstruktionen. Nej, det är bara det är parenteser här, det är inte klammerparenteser. Eftersom det är argument som jag skickar in här. Då jobbar jag med parenteser, precis som ni anropar en funktion. Förstår ni varför det är bra att bara hålla sig till ett sätt att göra saker och ting på? Nej, men alltså det blir massa onödiga frågor inte kring saker och ting. Jag vill inte säga att den här frågan är onödig, för den är jätteviktig egentligen. Alltså. Men det blir svårare än vad det behöver vara. Så jobba med array-literaler. För det som jag gör här, det är att i princip så anropas en funktion, och en funktion är anroparen, så måste jag skicka med argument. Och när jag skickar med argument så måste jag använda parenteser, oavsett om jag har några argument eller inte. Så här går det inte att använda hakparenteser när jag anropar den här funktionen som skapar ett nytt array, en ny array åt mig. Så när vi skapar en array, då gör vi det alltså med hjälp av array-literal. Och okej då, vi vet hur vi skapar en array, så då kan vi väl göra det här då. När vi ska ta arbeta lite med den här. Då kan vi väl ta den här lilla kodsnutten så att den blir lite större och tydligare. För det här var ju inget bra sätt att göra på, utan vi ska ju skapa en studentarray här istället. Eller temperaturer var det väl i det här exemplet, så då hugger vi väl det. Namngivningen här kan ju vara lite värt att ha något att säga om. Okej, okay. Temperature, singular. Nej, inget bra namn på en array, för array är ju flera värden, va? Temperature, det kan vi ju ge ett värde. Eller hur? Men när vi har en array som kan ha flera värden då, så då tar vi plurtal istället, eller plural heter det visst. Så där. Sjuttsingen gör det lite större i alla fall här då. Okej. Jag tänkte vi ska ta och skriva ut ett värde från arrayen. Och då tar väl temperatures här och väljer att skriva ut det bara rakt upp och ner så här. Då får jag ut det värdet som temperature refererar till. Och det värdet är ju arrayen i sig, så då presenteras arrayen och hela dess array och dess innehåll i konsolfönstret i det här fallet. Va? Så då kommer ju alla värden ut. Men låt säga här nu då att jag vill ha ut det där värdet. Hur ska jag göra det då? Jag vill plocka ut ett enda värde ur arrayen. Ja, då får man jobba med hakparenteser. Där jag då inom hakparentesen här då får ta och skriva ett index som refererar till just det elementet som jag vill plocka ut värdet för. Vad var det för något värde? Jo, det var 9,8. Så då är ju frågan om vad ska jag skriva för ett tal här? Mellan hakparenteserna för att få ut värdet 9,8. Ja. 2. Jaha, nu kanske jag ska ta och köra också. Och 9,8 dyker det ut. Varför det då? Ni glömde att påminna mig om en sak. Jag bara påminner er om det. Och det här med att synka tavlan, va? En tvåa där får vi ut talet 9,8 när vi tar och skriver ut det i konsolen. Och det är nollbaserat index, va? Så 0, 1, 2, 3, 4. Så det där hänger ihop på något sätt, va? Och det är därför som vi får ut 9,8 där.
eller vilket värde det nu står i element 2, i det här fallet så står det 9,8, så det är därför som det trillar ut, va? Ja, det var ju lite småkort det här året, så då kunde vi alltså ta och gå in och hämta ut ett värde från en array. Kan man ändra på ett värde som finns i en array då, liksom, eller är de fasta, de här värdena som finns där? Nej, det går bra att ändra på värden. Temperatures, då kan vi väl ändra på den där tvåan så att den får ett nytt värde. Då kan vi sätta den istället till vänster om tilldelningstecknet här, va? Då kan vi sätta den till något värde. 42 var annars i den här kursen. 0,1 då, så blir det väl flyttal av det. Sen kan vi väl ta och för säkerhets skull då att skriva ut samma värde igen då. Eller vi tar hela rayen så vi kan se att det är bara ett enda värde som har blivit påverkat, va? Så det som borde skrivas ut här av den här, det är ju precis som tidigare 9,8. Och det som borde skrivas ut av, jag menar, det är ju rätt så smart ifall man tänker ut innan vad saker och ting ska skrivas ut som. För annars har man ju svårt att veta om det blir rätt, va? Här borde det bli 42,1 då. Så det som står i grönt här, nu är det som bör dyka upp när vi kör igång det här på nytt igen då. Så istället för 9,8 där så ska det ju stå 9,8 och sen så ska det bli hela rayen med det tredje elementets värde förändrat, va? Det var väl tur det då att vi resonerar oss fram till någonting rätt, för då kan vi bara, har jag tänkt rätt och den skriver ut där, så då måste det ju vara rätt här, va? Det överensstämmer det som jag tänkt ut och vi får det resultatet där, jättebra. Så med hjälp av hakparenteser alltså, så kan jag då ta och identifiera vilket element i en array som jag vill hämta ut ett värde från eller sätta ett värde till, va? Något som är vanligt att man också vill göra, det är ju att man vill loopa igenom en array, och det är väl den sista grejen vi kör här nu då innan vi tar en paus. När vi loopar igenom en array, vilken är lämplig konstruktion att använda då? För vi har ett antal att välja på. Vi har while-satsen, vi har do while-satsen och vi har for-satsen i lite olika varianter. Jag har bara tagit upp den ena av dem. Vilken av de här är lämpligt att använda alltid i samband med arrayer? While. Har vi fler förslag? Okej, okay. Vi har while och vi har for. Varför ska vi använda while då? Kan vi motivera det? Den kommer sist nästan i alfabetet. Nej. Kan vi motivera användandet av for då? Förlåt? Jag hör inte. Nej, den köper jag inte. Den är inte enklare. Den är fan svårare än jämfört med while. Så. Ja. Man kan mäta alla objekt till arrayen. Okej, jag översätter det där till något som jag hoppas alla förstår då. Vi vet hur många element det är i en array innan vi börjar loopa igenom. Och vet vi hur många gånger vi ska göra en sak, då ska vi alltid använda en for loop. Inte för att for-loopen är enklare än while-loopen, för det brukar nybörjare som merparten av er tycka är svårare. Sen när man håller på ett tag så tycker man att den är enklare. Men det är en annan historia, så jag skriver väl en for-loop här. Och vi har väl en kontrollvariabel, nollbaserat index. Vi börjar på indexet, sen så ska vi ha i mindre än, hur många värden var då? 1, 2, 3, 4, 5 då, va? Och sen så ska vi då räkna upp i, oj då, med 1 för varje iteration, varje gång vi genomför en loop. Och sen så ska vi alltid skriva koden inom klammerparenteser dessutom. Jag vill skriva ut varje värde här, säger vi då.
vi tar det. Vi skriver bara konsol. Och hur skriver man ut ett värde? Och skulle jag skriva ut 9,8 där så sätter jag dit en tvåa där. Så det var väl en, vi kör på det, för det känner vi igen, det har vi gjort tidigare. Så då, nu har vi skrivit så pass mycket kod här nu, så det är väl dags att provköra det här. Och, ja, det var ju jättekul. Vi får ut 5 stycken 9,8 här. Det var ju liksom inte kanske, vi får ut 5 saker i alla fall. Det var ju positivt. Men vi får ju inte ut 12,6, 18,7, 9,8, 13,2, 14,4. Varför då? Jo, eftersom vi har hårdkodat tvåan här mycket riktigt. Vad ska det stå istället för en tvåa där då? I. Och i värdet förändras ju från 0, 1, 2, 3, 4 och 5. Men då befinner vi oss inte längre här inuti den här loopen om vi kommer till femman, för då befinner vi oss utanför. Så då provar vi väl igen där då. Jättebra. Det är kanonbra. Nu har vi hittat ett sätt att loopa igenom en array. I alla fall om det innehåller 5 element. Nu kommer det fortfarande ut 5 element. Men nu innehåller ju arrayen 6 element. Så det är inte så himla bra att hårdkoda in hur många element en array innehåller, som vi har gjort här. 5. Här måste vi skriva dit en 6 istället. Men om vi hade 1 miljon då, okej, då måste ha stått 1 miljon där. Det verkar orimligt det här. Det är väl bättre att vi frågar den här arrayen hur lång den är, det vill säga hur många element den innehåller. Och i det här fallet här nu då, så har vi ju 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken element. Och därför kommer den här att svara att längden är just 6 och ingenting annat. Och nu får vi ut 4, eller 1,2 var det som jag skrev där, lade till. Och det är inte så bra om vi går utanför arrayen, vilket kan hända om man råkar skriva mindre eller lika med här. Då hamnar vi ju här borta. Vad är det för något värde? Är det visar sig väl? Ja, det är inget värde alls, va? Så då hamnar vi på undefined. I andra program så kanske det är som så till och med att applikationen kraschar helt och hållet när man går utanför arrayens område. Inte här dock, då blir det undefined. Så vi måste hålla koll på hur långa arrayen är, och det gör vi med hjälp av egenskapen length. Och MDN då innehåller ju en hel del saker och ting. Till exempel allting som har med arrayer att göra. Så här hittar man ju alla metoder, concat, copy within, entries, every, fill, filter, find, find index, for each, index of, join, push, pop, vad det nu är för någonting och vad nu de här betyder. Läs dokumentationen. Ni ska inte vara rädda för att göra det heller. Någon gång måste man börja. Men jag ska ta och prata om några av alla de här funktionerna, men inte alla, men jag kommer att prata om några av dem efter pausen, för nu tar vi en paus på 10 minuter, så vi börjar ungefär i alla fall, så vi börjar 20 över igen. Ta och fortsätta föreläsningen då, och för er som följer föreläsningen på distans ska jag bara meddela att nu har jag startat om Slack också. Som hade kraschat utan att jag märkte det här. Så jag tyckte att det var lite få frågor från er på distans då, men jag kan ju säga att det var några stycken. Jag har inte hunnit plöja igenom det här, så sorry. Men förhoppningsvis så ska det väl fungera obehindrat nu då i alla fall. Vi har kommit så pass långt så vi håller på att diskutera runt omkring det här med att arbeta med arrayer då, och sen så klickar jag på den här länken då, så kommer man in i MDN och dokumentationen över typen array med allting som man kan göra med den på olika sätt och vis. Och det var ju några stycken, men det är väl kanske några som kanske är intressantare än de andra. Vi får väl ta och återkomma till det vad det lider lite längre fram. För det är en
liten viktig sak som man måste hålla koll på här så fort som vi börjar jobba med arrayer. En array är ju ett objekt, så det här resonemanget som vi kommer föra här runt omkring nu, det gäller ju även såklart objekt också. För man gör nämligen skillnad på två saker beträffande variabler eller variablers värden, och det är man brukar prata om värdetyper. Number är en värdetyp till exempel. Det kan ju innehålla ett värde, 3,14 eller 42 eller vad det nu kan vara för någonting. Vi kan ha ett booleskt värde som antingen kan vara true eller false. Det är också en värdetyp, den variablen då, som håller det booleska värdet då. Men så fort som vi jobbar med en array då, så kallas inte det längre en värdetyp, utan nu har vi helt plötsligt en referenstyp istället. Så då måste man hålla koll på de där två olika sakerna då. Vi kan väl ta och kika lite på det här inte för allt för omfattande exemplet då. Som inte ska vara allt för svårt, men vi tar och stegar igenom det här egentligen sats för sats för sats, va? Okej, vi skapar en variabel här, vi deklarerar en variabel och tilldelar den värdet 7. Vi skapar en variabel catH här och vi ger den inget värde, men den har ett värde. Vilket värde då? Undefined, ja. Vi tar och skriver ut det värdet som dogH har här. Vad kommer att skrivas ut? Det är ingen kuggfråga. 7 kommer att skrivas ut, ja. Sen så tilldelar vi catH det värdet som dogH har. Okej? Okay? Sen så, av någon outgrundlig anledning, så sätter vi att catH ska vara 3 minsann. Okej. Okay. Sen så skriver vi ut catH värde och vi skriver ut dogH värde. Vad är det som kommer att skrivas ut egentligen? Okej, vi kom överens om att här skrevs det minsann ut 7, va? Okej. Vi gav catH det värde som dogH hade. Vi tilldelade catH ett nytt värde här, och värdet 3, va? Vi skriver ut catH värde. Vad kommer att skrivas ut? 3 får vi på förslag på, det kan jag väl hålla med om. Och sen så tar vi och tittar på vad dogH har för något värde här. Vad skrivs ut? Ingen kuggfråga. Det är väl det som är kuggfrågan då. 7 får vi här i publiken. Så okej, okay, värde 3 och 7 skrivs ut. Det är inga konstigheter med det här huvudtaget. Och det skrivs ut 7, 3 7, precis det som vi har resonerat oss fram, och nu provkörde vi koden och fick ut det förväntade resultatet, va? Inga konstigheter alls, där beter sig precis som vanligt, va? Och det här har att göra med att vi jobbar med värdetyper. Number i det här fallet, va? Det kallas så en värdetyp det här. Nu ska vi se här, ska vi ta och kopiera lite kod ifrån fortsättningen här på exemplet, så ska vi väl se då, bara för att illustrera skillnaden då mellan värdetyper och det som arrayer behandlar, nämligen referenstyper. Där har vi lite mer kod. Kontrollpunkt och sen, oj, det var en ny funktion där. De har lagt till lite nya saker här. Ni får ursäkta om jag springer på lite saker, för jag har inte provat saker. Men de har gjort grejer, men fix all auto-fixable problems. Så ska de väl ta bort alla avslutande mellanslag där, så det är den gnälla om. Det här är exakt samma sak som det tidigare exemplet. Eller hur? Eller?
Jo, vi tilldelar ju inte liksom dog age här något värde, och vi har inte cat age, utan vi har numbers och figures istället. Så vi börjar med att skapa en variabel numbers som refererar till en array som innehåller ett antal värden. Okej? Okay? Sen så skapar vi en variabel figures som kommer ha värdet undefined. Vi tar och presenterar i värdet som numbers refererar till, arrayen. Sen så sätter vi att figures ska vara lika med numbers. Sen så använder vi figures för att manipulera då det som figures refererar till. Det första elementet sätter vi till värdet 42 varannas. Sen så tar vi och skriver ut det, alltså arrayen då som figures refererar till, och vi skriver ut arrayen som numbers refererar till. Frågan är bara, vad är det som kommer att skrivas ut här? Det är väl ingen snack om det där som kommer att skrivas ut på raden 13, va? Eftersom numbers refererar till den här arrayen, så kommer det arrayens innehåll att presenteras på det ena eller andra sättet. Sen så sätter vi att figures ska referera till numbers. Sen så ändrar vi på figures värde 42. Sen så skriver vi ut figures. Frågan är bara, vad är det som kommer att skrivas ut här? Är det den här arrayen som kommer skrivas ut, eller? Det var 0, va? Så då 0 är väl den där då, så då blir väl 42 där då. Vilken av de här två är det som kommer skrivas ut då? Eller finns det ytterligare alternativ? Den andra får vi på förslagen. Så, frågan här, vad kommer att skrivas ut i numbers nu då? Förlåt? Samma sak som för figures. Samma sak som för figures. It figures or. Är det rimligt alltså på svenska då? Nej, men det är två olika. Vi har figures och numbers. Och numbers refererar till en array som ser ut så här. Jag tycker väl, om vi nu ska följa logiken från förra alternativet som vi diskuterade, det här med dog age och cat age, så borde det väl vara den arrayen. För jag har ju inte ändrat på den arrayen som numbers refererar till. Eller? Vi provkör koden så får vi se vad vi får. Det är också en nyhet kan jag säga här när vi debuggar, att är filen inte sparad så sparar den innan den drar igång debuggen. Det är en nyhet från natten mellan måndagen och tisdagen. Så det där var fel, va? Så helt plötsligt är det väl som så här att då refererar både figures och numbers till samma värde här på något sätt. Okej. Okay. Referenstyp, och då får vi ta kanske rita lite då. Typ. Det får bli en röd penna idag. Jaha. Inte så bra. Så. Rad 10 börjar vi väl med då. Nej, vi börjar med den raden, ja, rad 10 tidigare. Där man hade skrivit helt enkelt dog age är lika med, ja, jag kommer inte ihåg om det var 7 eller vad 70 det var för någonting, va? Då skapar man ju en variabel dog age och så initierar man det värdet till 7.
Så i princip så är det någonstans i minnet i datorn så görs det plats för 64 bitars tal. Number är alltid 64 bitar så det tar ju plats i datorns primärminne. Den där minnesplatsen den kallar vi DOG. Age och den innehåller värdet 7. Okej? Okay? Det är så man kan ha en förklaringsmodell i huvudet som ser ut så där. Numbers här då, vad är det för någonting? Ja, då skriver vi ju lätt numbers där. Och i princip så handlar det om då att numbers refererar till den här arrayen, va? Eller hur? Så numbers innehåller en referens till en array som jag bara symboliserar här med hjälp av en cirkel. Det är ingen värdetyp där, det är en referens. Så när vi ska jobba med arrayer, då måste vi alltid ha två saker, nämligen vi måste ha en variabel som refererar till själva arrayen i sig. Och sen så såklart så måste vi ha vår array då. Så det är de två sakerna som vi alltid måste ha när vi jobbar med en array. För då refererar i det här fallet då nu då numbers till vår array. Och den här arrayen då, den innehåller ju värdena 5, 8, 7, 1, 6 och sen så ska inte det vara med på slutet där ju. Riktigt. Så va. Okej. Okay. Sen kommer vi åka det här koden då, för nu har vi exekverat rad 10 va. Då har vi skapat numbers och sen har vi en array här också såklart. Upprepa den där. Det är 5 stycken element i den där arrayen. Sen så skapar vi let figures. En variabel som heter figures. Och den refererar har inget värde alls. Den har värdet undefined här i. Sen kommer vi till rad 13. Numbers. Aha, då går den och plockar ut numbers då. Och sen så 5, 8, 7, 1, 6 presenteras då i terminalfönstret. Sen blir det lite intressant när vi kommer till satsen som finns på rad 15. Egentligen, för vad betyder det som står där? Jo, det betyder helt enkelt att det värdet som numbers har ska tilldelas figures. Och vilket värde är det då som numbers har? Vad ska jag för färg nu då? Syns det med svart? Ja, det syns så då. Vi tar blått här. Det här är det värdet som är lagrat för numbers. Och det är det värdet som vi tilldelar till figures. Som andra ord. Kommer referera till exakt samma objekt, samma array som numbers refererar till. Så istället för att det står nu då undefined för figures här då, så står det den där pilen till det där objektet, va? Ett objekt, två stycken referenser till objektet, va? Vi kan säga att figures det är bara ett alias istället för numbers, det är bara ett annat namn så att säga. Som är med vars hjälp vi kan komma åt det här underliggande objektet, arrayen. Så det man kan läsa ut av det här är att vi kan säga att figures refererar till arrayen. Referenstyp. Så då har vi rad 15 avklarade. Vi har gjort 10, vi har gjort 11, vi har gjort 13 och vi har gjort 15 så långt, va? Rad 16. Då tar vi figures då. Det objektet, den arrayen som den refererar till och det första elementet, det är ju det som nollan anger, va? Ska vi tilldela värdet 42. Så rad 16, det objektet som figures refererar till, index 0. 0 är ju där, det värdet ska vi ändra till 42. Så då skriver vi över femman där med 42.
Okej. Då ramlar vi ner på rad 18 och då ska vi skriva ut det objektet som Figgis refererar till och då skriver den ju ut såklart 428716, va? För det är ju det som står i den här arrayen. Och det är exakt samma sak skrivs ut på rad 19 här eftersom numbers och Figgis refererar till exakt samma objekt. Och det här har helt och hållet att göra med att arrayer är en referenstyp och inte en värdetyp. Så det fungerar alltså inte på det här viset. För på det här viset skulle det ha fungerat om det hade varit en värdetyp då. Och då får vi väl återvända här till rad 15 då och titta lite närmare på hur skulle det här fungerat om det varit en värdetyp. Men det är alltså inte så här det fungerar. Här har det varit en värdetyp och Figgis lika med numbers. Okej. Okay. Ja, okej, okay, då får vi väl ta och skapa det här. Arrayen då, en kopia av den, va? Och sen så ska den referera till den där kopian. Men det är alltså inte så här det fungerar. För då är den värdetyp det här istället. Om vi vill ha 5 bara med också. 5, 42, 8, 7. Förlåt en gång till. Om vi vill ha ett 5 bara med också till sist när vi skriver konsolidate numbers. Och det är 42, 8, 7. Om vi vill ha 5 också. 5, 42, 8, 7. Du vill alltså att det skulle stå 5. Hemläxa till nästa föreläsning och förklara hur man gör det. Nej, jag vill inte visa det här för det är lite komplext att skjuta in saker och ting här. Så det vill jag inte göra. Då måste jag göra en liten kopia. Nej, vi går inte in på det. Mm. Men det är alltså ingen värdetyp det här. Utan det är ju en referenstyp, så därför kommer de här två olika variablerna att referera till ett och samma objekt, va? Och det här ställer ju till det, ja. Om du skapar en ny variabel då och ställer den där under figures inom den här parentesen och sen 0 och sen ändra 1, alltså 8, men alltså kommer det ändras också, eller? Frågan är om vi gör sådär då. Ja, det var, jag skulle skapa en variabel som heter något annat, ja. Ja, och den ska vi sätta lika med. Du ska inte sätta något. Vi gör likatecken med numbers då, eller figures. Eller. Och sen den igen. Det är tillåtet som ni ser att namnge variabler på det sättet, men det här pratade jag om redan första föreläsningen att man inte skulle göra, men nu gjorde jag så i alla fall. Jag orkar inte skriva det här på engelska så det fick bli något annat, va? Frågan är bara vad blir effekten av det här då? Okej. Okay. En array har vi ju fortfarande som innehåller 5 stycken element, va? 5, 8, 7, 1, 6. Jag orkar fan inte skriva det igen. Nej. Någon jävla måtta på det var. Numbers. Referera ut den där arrayen, va? Det är det som står på rad 10. Så rad 10 är det som är intressant. Och sen så ramlar vi lite längre ner här, nämligen att vi sett att figures ska vara lika med numbers. Så figures kommer ju att referera till exakt samma array som numbers refererar till. Och sen på rad 12 har vi också skrivit att något annat refererar till samma array. Så vi har tre stycken olika. Det höll på att bli något fult där. Variabler som refererar till en och samma array, va? Och i princip kan vi säga att det finns alltså ingen praktisk... Nej, det kanske finns någon praktisk begränsning, men hur många? Vi kanske har 1 miljon referenser till en och samma array. Varför man nu skulle vilja ha det? Det vill man ju inte. Men alltså, du kan ha ett godtyckligt antal som refererar till en och samma array. Så i det här fallet, det som blir effekten av det där, det är ju som att det andra elementet får värdet 84 hur som helst.
Så det gäller att hålla koll på det här med vädertyper och referenstyper. Innebörden av dem. Alltså man ska inte förvänta sig liksom att det blir en automatisk en kopia av en array eller för all del av ett objekt bara för att man gör en tilldelning så som vi gör här. Utan det enda som händer är att okej, vi får två referenser till ett och samma array, en och samma array i det här fallet. Är det här bra eller dåligt då? Jag menar, tänk om man har en stor bild som vi behöver bearbeta så på flera megabyte. Det är ju lite tråkigt om den alltid kopieras. Sen har ta minnet slut i datorn så småningom då. Det är väl bra att vi kan bara skicka över referensen till den där minnesplatsen som finns någonstans när det är stora objekt. Objekt av referenstyper. Lite taskigt färgkodat här, så vi tar väl kopierande. Ja. Går det att skapa referenser till ett enkelt typvärde då? Går det att skapa referenser till en värdetyp? Nej. Så det var. Det är lite taskigt formaterat här. Det är där den gnäller om. Det går ju jättebra att returnera såklart en referens till en array från en funktion. Lite slarvigt brukar man bara säga att man returnerar en array, men det gör man ju inte. Man returnerar ju en referens till arrayen. Och i det här fallet här då så har jag skrivit en funktion här nu då. Som heter getRandomNumbers. Och på rad 28 så anropar jag den här funktionen och får tillbaka en referens till en array. Och den arrayen skriver jag sedan ut på rad 30 som ni ser här, va? Och den här funktionen, det den gör, det är just det som står här, returns, vad då för någonting? Jo, en array med nummer, står det ju i kommentaren, JSTOC i kommentaren här då. Så, returns an array of numbers in the range of 0 to 9. Alltså, heltal mellan 0 och 9, det är det som den här, och hur många då? Ja, det är det som argumentet som vi skickar hit, som fastnar i parametern number här. Så i det här fallet så blir det ju alltså som så att vid anropet av funktionen getRandomNumbers så kommer femman här att överföras till count. Värdet kopieras dit. Sen så gör ju funktionen sitt jobb här och ett värde returneras härifrån en array. En referens till en array som numbers refererar till och sen så presenterar vi den där bara rakt upp och ner så. Så vi kommer åkande i koden här, let numbers deklareras. Sen så kommer vi till definitionen här av funktionen. Koden exekveras inte där än. Vi gör ett anrop av getRandomNumbers och sen så presenteras numbers. I samband med att vi gör det här anropet så kommer ju värdet 5 att kopieras upp till count. Och inuti funktionen så slumpas det värden då. Vad är det för någonting som händer inuti funktionen här nu då? Ja, först och främst så skapas det en variabel här, random numbers, som refererar till en tom array. Och då använder jag en array-literal för att skapa en tom array här, va? Den här array-literal, eller så är den här arrayen då, eller referensen till den returnerar vi härifrån sist i funktionen. Och innan det där sker då så är det ju en loop som snurrar runt här, va? En for loop, för vi vet ju många gånger vi ska slumpa ett tal, det talar ju count om, så då går vi från 0 till, ja, det som count anger. Så här, skickar jag in 5 här och så kommer den att iterera här då 5 gånger.
Så fem slumptal kommer då att läggas till den tomma arrayen. Då gör man genom att knuffa in ett nytt värde, att pusha ett värde in i arrayen. Och då hamnar det sist i arrayen. MathRandom här, den genererar tal mellan 0 till 1. Inte till och med 1, utan till 1. Multiplicerar det med 10. Så då får jag ett värde från 0 till 9,99999, va? Och där tar jag floor på, med andra ord, jag klipper bort decimalerna. Puff. Då får jag ett värde från 0 till och med 9. Och det där som sagt knuffas in i arrayen då. Och det där sker ju 5 gånger. Så när jag kör den här koden så kommer det ut en array med 5 slumptal mellan 0 och 9. Om jag ska uttrycka mig riktigt på matematiskt korrekt så blir det blir 5 slumptal i det slutna intervallet mellan 0 och 9. Två, noll, fyra, sex, två. Ja. Eller 9, 2, 3, 9, 8. Okej, det slumpas ju i alla fall, va? Pseudoslumptal i alla fall. Det är alltså frågan är, det kommer ju 2 9 där. Ja, det är ju slumpen som styr det här, vilka värden som det blir. Det kan ju bli en array med 5 9 om det är så. Men det vet man inte, det beror ju på när man kör det här, för den är beroende på tiden i datorn, hur den genererar de här olika slumptalen. Men, hur funkar det här då? Jag menar, funktionen kan ju bara returnera ett enda värde, eller hur? Men här fick vi ut 5 värden ju. Ja, de är paketerade i en array, va? Och vi returnerar en referens till arrayen som innehåller flera värden. Så den här principen gäller fortfarande, att funktioner kan bara returnera ett enda värde. Men vi kan ju returnera en array, och en array kan ju innehålla flera värden. Så vad är det för något som händer och sker här nu då? Ja, vi börjar väl med satsen som är på rad 18 då. Inuti funktionen har vi anropat den här, så har vi ju random numbers som kommer referera till en tom array, va? Sen så trillar vi in i for-loopen här, och sen så tar vi då slumpa ett tal mellan 0 och 9. 4 tar vi då. Då lägger vi väl på en 4 till vår array då, va? Det är det som push gör, den knuffar in den där 4 som vi slumpar då, va? Sen så fortsätter vi exekvera den här satsen som står där i och slumpar tal, va? Och nästa tal som slumpas, det är minsann en 7a det. Så då innehåller arrayen 2 stycken element, 4 och 7. Och så fortsätter vi så ända tills vi har 5 värden. Fyra, sju, fyra, tre, ett, va? Okej, vi har kört den där 5 gånger, den där loopen nu då, och stoppat in 5 värden i vår array. Och vi kan avsluta funktionen genom att returnera, inte arrayen, utan referensen till arrayen. Och referensen till arrayen, det är ju det här, va? Det är ju den där pilen. Det är det som är referensen till arrayen, och det är det värdet som vi returnerar. I princip alltså så är det en adress i datorns minne. Men det behöver vi inte bry oss om. Vi kallar det en referens. Vad tar den där vägen då? Jo, den returneras ju till numbers. Så numbers kommer ju att referera till den här arrayen. Vad händer med random numbers då när vi har lämnat funktionen? Ja, den går upp i rök. Den försvinner. Array-objektet, arrayen, finns kvar och numbers refererar till den. Så vi kan alltså returnera flera värden ifrån en funktion i form av att vi returnerar en referens till en array från funktionen.
Okej då, nu gör jag någonting som är totalt meningslöst, men det är bara för att förklara en sak här. Vi ska titta på vad det är för någonting som händer här egentligen, va? Vad var det för något som hände? Jo, vi hade den här, varför tog jag ett sånt långt namn? Random numbers som refererar till en array som innehåller 5 stycken element, va? Och när vi är inuti den här funktionen, då lever ju random numbers, va? Vi gör det här anropet av random numbers. Den returnerar och sen fortsätter vi exekveringen av programmet. Då kan man börja fundera, vad händer då med den här lokala variablen random numbers som vi har deklarerat med let random numbers? Åh! Förbannat! Random numbers finns, vi har en array med 5 stycken element. Frågan är, vad är det för något som händer när vi har lämnat den här funktionen? Jo, den lokala variablen random numbers går upp i rök. Den försvinner när vi lämnar funktionen. Ska jag inte röra tavlan olyckligt? Vad händer med objektet då? Vad händer med våra array som innehåller 5 tal? Just det här tillfället ska vi vara glada att vi inte håller på med C eller C++, för då hade vi varit tvungna att avallokera det här utrymmet som man har varit tvungna att lokera upp i datorn. Men i C-sharp håller jag på att säga, det är en annan kurs jag brukar undervisa i. I JavaScript så har vi något som heter Garbage Collector. För det betyder att den tar hand om allt skräp på automatik och den går kanske flera gånger varje millisekund. Eller det beror på hur nedlastad datorn är helt enkelt. Men den städar upp alla objekt som saknar referenser. Har vi någon referens till det här objektet, den här arrayen? Nej, det har vi inte. Så, därför på automatik kommer arrayen att försvinna. Och vi har inget minne som den käkar upp, va? Så fort som ett objekt inte har någon referens till sig längre, då försvinner objektet. Men vi skulle ju ha numbers här. Ett annat alternativ till exempel för att sätta att numbers inte ska längre referera till den där arrayen, det är att sätta den där till null, som betyder att den ska inte referera till något värde alls. Null eller kanske undefined är ännu bättre. Om man stavar rätt till det. Det där får samma effekt. Då sätter vi att numbers ska vara lika med undefined och då har vi ingen referens längre till objektet. Och den här arrayen kommer att försvinna på automatik. Det är ingenting som vi behöver ställa undan själva. Ska bara läsa igenom här vad som har hänt på Slack här. Kan man ha många variabler som refererar på samma värde? Om det är värdetyp så är svaret på den frågan nej. Är det en referenstyp så ja, för då kan vi ha flera variabler som jag visat här och som refererar till ett och samma array. Men jag kan ju inte liksom ha let A. Så nu ser ni väl alla här också. Let A lika med 42 varannas och let B lika med 42 varann. B sa jag ju. Kom igen nu. Det är två helt olika 42-er. Så ändrar jag på A till 51 istället så kommer B fortfarande ha värdet 42 här, va? Det finns ingen koppling mellan de här. Utan vi ger ju A värdet 42 och inte referensen till ett objekt. Vi ger variablen B värdet 42 och inte referensen till ett objekt. Sen kan vi förändra A:s värde till 51, men det finns ingen koppling till det värdet som B håller överhuvudtaget. Det här är en värdetyp, number. Random här, random numbers refererar till en array som är en referenstyp. Ser ni vad det står där nere? 8 av 20. Hur mycket är klockan? Vi får prata lite fortare här. Jag vet inte riktigt hur vi ska lösa det här, men vi fortsätter med arrayer i alla fall hur som helst.
måste bara titta på nästa bild här. Och nästa bild. Och nästa bild. Och nästa bild. Och nästa bild. Där kan vi får köra några bilder till. 5 minuter. 10. En kvart när vi ändå håller på kan vi avrunda uppåt. Sorry. Det tog för lång tid den här inledande grejen jag tjafsade med, men det var väl nyttigt att toppa sig för någon i alla fall. Det där hade vi ju behandlat. Ja. Oj. Det är fler än jag som börjar bli trött, eller? Det där ser nytt ut. Det här är en rätt så viktig princip alltså. Ingenting av det jag sagt tidigare har varit viktigt, nej. Varför skjutsingen, varför har inte de här ändringarna slagit igenom? Okej, vi har, ja. Scores, vi deklarerar såklart variablen vi ska använda oss av allra först i blocken, eller i modulen i det här fallet. Sen så har vi en funktion här som heter log double up. Ja, jättebra. Vi har en array scores som vi, och det var alldeles för dåligt resultat, så därför ska vi se till så att vi ska dubblera värdena i varje element, va? Det är det som den här fantastiska funktionen gör ju. Frågan är bara vad som skrivs ut efter att vi har dubblerat dem. Den här funktionen returnerar ingenting, va? Det enda som den gör är att den loopar igenom arrayen och multiplicera varje elements värde med 2. Och därefter så presenterar den arrayen. Okej, den returnerar ingen array här. Och vilken array är det vi pratar om? Jo, det är scores, för det är ju scores som vi skickar som ett argument in. Så att results refererar till det här. Oj, fasen, det här blir ju svårt att hänga med på. Vi ritar. Vi har scores här som vi sätter på rad 19, lika med någonting. Vi har scores som tar och refererar till en array som innehåller 18, 9, 23 och så vidare, va? Hänger med. Vad händer sen då? Ja, vi skriver ut den där på rad 20, va? Så då borde det komma ut exakt det som vi har gett tilldelat scores, va? Sen så anropar vi log double up, och det värdet som scores har kopieras till results. Och eftersom scores refererar till en array, man använder en referenstyp, så kommer det här innebära att results refererar till samma array, va, som scores gör. Sen inuti den här då, så tar vi ju att ramla igenom for-loopen, och varje resultat i sig här nu då multiplicerar vi med 2. Och effekten av det här blir väl 36, 18, 46 och så vidare, va? Vi lämnar, vi presenterar den här nya värdena som finns i arrayen som results refererar till, så då får vi ut 36, 18, 46 och så vidare, va? Vi kommer ner till rad 23 och sen så skriver vi ut det som scores refererar till. Vad är det för någonting som skrivs ut då? Och har ni hängt med här på resonemanget den senaste kvarten, 20 minuter, hur länge jag hållit på att orera här, så borde man förstå och inse vad det är för någonting som skrivs ut här. Det blir det som scores refererar till, och det scores refererar till, det är precis det som results tidigare refererade till. Det vill säga 36, 18, 46, för det är ju det som är innehållet i arrayen som de här två olika variablerna i olika skeden i programmet har refererat till.
Vi kan väl provköra det där och få visa det. Att det minsann blir så. Det blir ju tre utskrifter av den här, va? Den första utskriften har vi här på rad 20. Det är den som vi har här. Det är det som rad 20 skriver ut. Sen det som finns på rad 16, den skriver ut den där. Och sen det som finns på rad 23, den skriver ut det. Så, här får vi ju en sidoeffekt, va, när vi anropar en funktion. Som kanske inte är önskvärd. Första gången ni kommer höra mig tror jag säga begreppet pure function. Det är som log double up här är definitivt ingen pure function eftersom den har sidoeffekter. Och det här är synnerligen någonting som man måste fundera över så fort som vi har med referenstyper att göra. För det kanske inte är som så att när man skickar sitt objekt, sin array, in till en funktion så vill man att funktionen ska förändra dess värde på något sätt. Den kanske ska jobba med det på något vis, men den ska inte förändra originalet egentligen, va? Och den här innehåller ju egentligen två stycken sidoeffekter, oönskade sådana, det kan man väl diskutera om oönskade inte, men sidoeffekter innehåller, nämligen den här förändrar originalet, det vill säga det som scores refererar till, det gör den ju där på rad 14. Och sen dessutom så förändrar den på ett bestående sätt informationen som finns i terminalfönstret här genom en konsollogg. Så den här är alltså ingen det som man kallar en pure function, för då får ingen av de här sakerna inträffa. Och det är bland annat sådana krav som det finns på i examinationsuppgiften, att de funktionerna som ni ska skriva ska vara så kallade pure function. De får inte innehålla några utskrifter i något terminalfönster. De får inte på något sätt bestående påverka argument som man skickar in till funktionerna. Okej, hur löser vi det här då? Ja, då måste man ju veta lite saker såklart. Men rent principiellt så är det väl lätt att fixa till så att vi inte skriver ut någonting. Vi kommenterar bort den där helt enkelt. Så har vi fixat den ena grejen då. Sen så påverkar vi och förändrar vi ju originalet. Hur fixar vi det rent principiellt här? Vi behöver inte gå in på detaljerna i JavaScript hur man gör om ni inte kan det. Någon idé? En kopia. En kopia. Då fixar vi en kopia. Då kallar man den inte x, y, z eller något, utan vi kallar den väl en kopia så fattar man ju det. Ja. Okej, vad är det vi ska göra en kopia på då? Vi ska ju göra en kopia på det objektet som results refererar till. Det är ju sånt, det heter ju inte copy såklart, utan det heter ju slice. Så intuitivt uppenbart att man skapar en kopia av en array med hjälp av slice. Sen finns det de som tycker att man ska skicka med noll där också, bara för att exekvera en millisekund fortare, men det skiter vi. Sen tar vi väl copy här då istället då, för vi ska inte ändra i resultatet. Och istället för att skriva ut det där så tar vi och returnerar kopian då. Och så får vi väl ta hand om det här. Så, oj då, nu har vi gjort om den här lite grann. Okej, nu är den här faktiskt att betrakta som en pure function faktiskt. Nu är det inga sidoeffekter på den här. Vi påverkar inte objekt som vi skickar hit i form av argument. Vi skriver inte ut någonting härifrån. Vi skapar en kopia här med hjälp av slice. Vi loopar igenom kopian och ökar varje individuellt värde med 2. Och sen returnerar vi en referens till kopian. Vi tar hand om referensen. Och sen så presenterar vi originalet och därefter referensen. Och nu borde det bli som så att det blir två olika resultat här. Om vi har gjort det här rätt då. Om din idé funkar det här med att vi skulle skapa en kopia, det får vi väl hoppas då. För då borde det dyka upp. Ja, den skriver ut den där. Ja. Jag kommenterar bort den där. Så blir det lite enklare när det bara blir två stycken utskrifter, nämligen de på rad 25 och 26. Och då ser ni då att den inre 18, 9, 23, 12 och så vidare. Och sen är det dubbelt upp i nästa. Vi har skapat en pure function. Ja. Varför skriver jag slice? Oh, jag är tvungen, jag kan inte skriva copy där. Men det slice skapar en kopia av arrayen. Så nu det som händer här helt enkelt är att vi har en array
med ett antal element som Scores refererar till. Vi tar och gör ett anrop och den här kopieras upp hit, så då får vi att results refererar till samma array. Sen så nästa sats där på rad 13, vad händer då? Jo, då skapar vi en kopia då. Och copy refererar till den kopian. Vi lämnar originalet orört. Så man måste hålla koll på det här, både i form av returvärden och när vi skickar in det som argument in till en funktion då, och vi har results då när vi tar emot det här argumentet som är en parameter som refererar till en array. Då får man ju passa sig för vad som händer och sker egentligen. Va? Och här har vi det där som jag precis pratade om, nämligen slice kan man ju använda. Så den, ja, det här är fortfarande utskriften där, ser jag, men skitsamma. Vi skapar en kopia i alla fall, så vi påverkar inte originalet på något sätt. Sen vill man kanske sortera en array också. Det går ju att göra med hjälp av sort. 15 och 10, fan, 15 och 15 får det nog bli då. Vet man det roligaste med det här jobbet? Jag föreläser, så får ni sitta här länge. Okej. Vi har ett gäng värden här. De är nummer, tal. 240, 210, 1, 8, 24, 4. Vi sorterar dem. Då gör vi det och så skriver vi ut dem. Och sen så kommer det ut 1, 10, 2, 24 och så vidare. Varför det? Jag var skrivit dum eller? Ja, typ. Nej, det den gör här, den här inbyggda sorteringsfunktionen, för den vet ju inte hur den ska sortera alla möjliga olika typer av objekt som finns, det är att den översätter informationen till en sträng och sen sorterar den. Jaha, det blir ju lagom bra ändå. Ja, problemet är bara att den sorterar det lexografiskt, som man brukar kalla det där. Och det innebär helt enkelt att den tittar ju på strängen 1 och jämför det med strängen som innehåller 1-0. Ja, då kommer ju 1-0 efter 1 i alla fall, men 1-1 kommer ju före 2-strängen 2 och så vidare. Så det är därför som det står 1, 10, 2, 24, 4, 42 och så vidare, va? Inte så bra. Men vilken tur att man kan ta och skicka med en funktion som talar om hur den här ska minsann sorteras. Då kan jag skriva funktionen direkt inne här också. Så. Och den ska då ta och returnera ett värde som antingen är mindre än 0, 0 eller större än 0. Och beroende på om det är större eller mindre än 0 så kommer de olika talen att sorteras efter en snabb sorteringsalgoritm här inbördes. Va? Så då kan jag ta skillnad mellan A och B. A minus B. För då får jag ju ett tal som antingen är noll, positivt eller negativt. Va? Och nu blir det 1, 2, 4, 8, 10, 24, 42. I stigande ordning. Okej, ja, jag vill ha den tvärtom då. Ja, men okej då. Då kan jag väl sortera den på andra sättet då. I fallande ordning istället. Så jag har rätt så stora friheter här att bestämma exakt hur saker och ting, alltså elementsvärden, ska sorteras. Men ja, en varningens finger här, när vi har en array med massa tal i så är det inte bara att anropa sort, utan vi måste tala om exakt hur de här ska jämföras, de olika talen. Det där kommer ni göra fel på 1, 2, 3, 4, 5 gånger. Jag gör det fortfarande. Är ni allmänt förvirrade nu? Okej, då kan vi göra lite mer förvirrade på en annan nivå. Man kan uttrycka det här med någonting som heter arrow functions också. Men då kan man uttrycka exakt det som jag skrev på ett kortare sätt. Genom att använda en arrow function. Och det här står det definitivt ingenting om i kurslitteraturen, för det här tillhör ECMAScript-standarden 2015 och framåt. Men det där är exakt samma sak att uttrycka det där.
Det är bara lite syntaktiskt socker som de brukar kalla det där. Så, sorterande array pratar vi lite om, och sen så finns något som heter for each, och så finns något som heter reduce som man kan använda sig av för att till exempel då summera talen som finns i en array. Det är ju intuitivt uppenbart att vi ska använda reduce det där. Ja, faktiskt. Vad är det vi vill göra när vi har liksom en miljon tal? Jo, vi vill bara reducera dem till ett enda tal. Okej, jag vill summera dem. Eller jag vill multiplicera dem, eller vad jag nu vill göra. Man anger det i den här funktionen som man skickar med, att jag minsann vill summera talen i array. Men man kan använda reduce för det där. Så finns det en filter, man vill kanske filtrera ut alla de udda eller jämna talen i en array till exempel. Eller vilket kriterium som man nu än har. Och ibland så är det som så att man vill översätta en array till någon annan array istället. Då kan man använda sig av map. Men allt sånt här, det finns det ju många, många, många fler metoder som ni kan läsa om på MDN. Vad är ett objekt? Det får ni vänta med tills nästa vecka då. Det får bli en liten cliffhanger. Det råkade visst bli två föreläsningar av de här 20 bilderna. Men jag hoppas ni vet lite mer om array i alla fall. Tack för idag.